Nu går vi ner. Här är en lång korridor. Det blir bara mer än mystiskt. Mamma Agneta har bokat in Sara på flera jobb under våren. Idag spelas barnprogrammet Lattjo Lajban in och Sara och trollkaren Alex är gäster. Det är inte så stort. God morgon alla härliga kompisar där hemma. Jag har två supersköna gäster med mig idag och det är Alexander. Hej. Som är trollkar. Yes. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Och så har vi Sara som sover. Sara. Vakna. Sara. Sover du? Är du lite trött av dig? Mm. Okej, nu är du vaken i alla fall. Mm. Bra. För ni är ju, du är ju jätteduktig på att sjunga. Tack. Varsågod. Och jag vet att ni har varit med i ett speciellt program. Jag är med sån Talang 2008. Mm. Mm. Och det var så ni träffades? Ja. Och ni har någonting som ni gör ihop nu, för att ni tävlade mot varandra. Fast nu har jag hört... Hon vann. Ja. Är du lite bitter för det? Nej. Nej, inte alls. Programmet sänds tidigt en lördagsmorgon. Ska du titta på den du var på tv då? Ja. Hanna! Hanna har redan sett mängder av stora syster Saras framträdanden i tv och inte särskilt villig att offra en lördagsmorgon för ännu ett. Hanna! Jaha. Kom! Titta! Nej! Fast nu vill jag ha typ besvägen att ni lämnar tillsammans. Ja, det är det. Här kommer en riktigt trött näsa. Men vad säger ni? Ska vi avsluta med lite stämningsfull sång? I don't know why you love me. And that's what I love you. Sara, aldrig nöjd? Nej. Så är väldigt, det är aldrig bra. Nej. Jag tycker du ser ut ungefär som vanligt. Nej. Nu förstår inte jag någonting. Hanna, vad tycker du då om att kolla på Sara på tv? Jag kallar en gris. Jag har gjort det mycket. Det är inte första gången. Nej. Vänta, jag måste ta det här. Så spännande är det inte alltså? Nej, inte spännande.